2461 eller 2464. Vad säger den? Prasslar lite. Folkmängden N i en kommun antas under åren 2010 till 2020 följa funktionen. Jag skriver funktionen här. N är lika med 25 000. Det plussar med 0,98. Upphöjt till t. Så. Du vill skriva funktionen på formen y är lika med 25 000, alltså med basen e. Det har vi gjort innan, så har vi. Jag skriver a här. A. Så har vi 0,98 med basen e är exakt samma som e upphöjt till ln 0,98. Så om vi skriver här nu då, n är lika med 25 000. Den här är lika med den hela den där, så har vi e upphöjt till ln av 0,98. Multiplicerar med t. Och vill man räkna, det här är vårt k nu, så vill man k är lika med ln av 0,98. Lika med. Så ln av 0,98, så får vi negativ 0,02. Eller bara 0,2 då. Men så exakt som möjligt så har vi, ju mer decimaler det blir exaktare då. Men när jag ska räkna så använder jag ln av 0,98 sen. Okej, därför att vi måste räkna b också. Skulle beräkna och tolka n'5. Så har vi n'5. Vad blir det? Okej, vi måste derivera först. Så har vi 25 000. Det blir så här med ln av 0,98 multiplicerar med e upphöjt till ln av 0,98 multiplicerar med 5. Så för att visa kanske min skärm, jag vill visa min skärm, så har vi 25 000 multiplicerar med ln av 0,98, så multiplicerar med shift ln, så kommer jag få den. Så ln av 0,98 multiplicerar med 5. Så får vi att det blir negativ 456,5 är det. Eller negativ 4,57 personer eller invånare. Per år. Vad säger den till oss? Efter 5 år är det. Börjar man 2010. Så det är efter 2015. Så efter 2015 då. Så minskar. Invånare med hastigheten. 457 invånare per år. Kommunens invånare menade jag.